Och välkomna till ännu en kvartalsrapport som ni alla har längtat efter. Och nu är det äntligen dags för turnén också. Det kommer handla mycket om det i dagens avsnitt. Jag fick upp någon sån notis häromdagen att nu är det 3 år sedan du var i Karlstad. Oj. Är inte det kul? Och det är ju då från när vi var på turné sist. 3 år sedan? Ja, 2019 var det Dingos Inferno-turnén. Ja, det är rätt sjukt. Vi tänkte ju att den här turnén skulle vara 2020, så det är ju verkligen, den är 2 år försenad. Det ska bli väldigt skönt att äntligen kunna åka ut. Ja, men det ska det definitivt bli. Och det kommer bli väldigt långt, för vi ska ju även på Närcon först. Vi är ute on the road, va? I 3 veckor i sträck. 3 veckor i sträck är ändå ganska mycket att vara iväg. Vi får se hur mycket vi hatar varandra. Vi kommer så här strypt ihjäl varandra i slutet. Nej, men sist gick det rätt bra. Sista dagarna var det lite så bra. Nu räcker det. Ja. Men jag tror då var vi borta i, var det som mest, 11 dagar tror jag. Nu är det 25. Nu kommer det bli Montefianton splittras under turnén. Ja, men det är jättebra clickbait så här, va? Så kan vi göra en sån här reunion tour nästa år. Vi kan göra det varje år sen. Reunion, jaja, tours liksom. Att vi splittras varje år. Precis. Det finns ju ändå många band som har gjort det. Att de typ sa bara, det här är den sista, vi lovar. Okej, nej, det här är den sista, vi lovar. Vi kör en till, bara en till. Det är allt vi kommer göra sen. Det är bara så här. One last ride. På tal om det, har du sett, totalt sidospår här, men har du sett den nya Top Gun-filmen? Nej, jag har inte sett den faktiskt. Jag antar ju nästan att det är One Last Ride, the movie. Mm, lite så. Men grejen är att det är den första filmen som jag har sett där man verkligen känner av att varannan replik i första halvtimmen typ, det är en trailer-replik. Och de har verkligen med att det är dags för One Last Ride. Säger det ordagrant. Det är typ härligt lökigt på det sättet. Jag såg nu för någon dag sedan typ att den hade kommit upp på så här IMDb's topp 250 eller vad fan det var, tror jag. Jo, alltså det är faktiskt en riktigt bra film. Det är det? Ja, ja, verkligen. Den är ju så här lite reboot-lökig. Ja. Men alltså, för att vara en sån reboot så är den alltså mil över de flesta andra. För det känns verkligen som att de har satsat allt på att göra en genuint bra film och inte bara casha in på ett 40 år gammalt varumärke. Liksom. Ja, jo. Det är ändå lite sjukt. För jag tänkte ändå bara, det här kommer vara piss. Alltså. Det kommer vara så för lökigt för att kolla på. Liksom. Den är nästan bättre än originalet. Och det är ju inte ofta man säger det om reboots nu för tiden. Alltså. Det enda som är störigt är vissa så här Marvel-skämt. Att de bygger upp någon dramatisk situation och sen bara blir det ett skämt istället. Typ. Det känns så malplacerat. Typ. Man är väldigt trött på sånt, känner jag. Det var ju ett sidospår. Det var ett sidospår, definitivt. Vår turné kommer helt enkelt vara som Top Gun Maverick. Det kommer vara... Ja, riktigt fett kommer det vara. Alltså. Riktigt fett kommer det vara, helt enkelt. Mycket trailer-repliker som vi kan lägga in till våra... till trailern, till turnén. Till trailern, till... Vi ska ju inte bara på turnén. Vi ska ju även på Närcon innan turnén. Vi ska dit den 28 och 29 juli. Och vi kommer att premiärvisa en ny recension där. Ni får inte veta vad det är för någonting förrän ni kommer dit. Men där kommer vi köra en visning på torsdagen och en på fredag, så ni har 2 chanser att se den. Och på torsdag vid midnatt kommer vi att visa en film av Daniel Lemusari. Han kommer tyvärr inte medverka själv, alltså. Det är tragiskt. Nej, han gjorde det förra gången. Perfekt så liksom midnattsbio ändå, känns som. Så att, ja. De filmerna är verkligen som gjorda. Ja, ja, men definitivt. Det var väldigt populärt förra gången när vi visade Def Academy. Visade vi då. Sen har vi 2 programpunkter till på fredagen. Vi ska ha meet and greet. Vi får se alla tider och sånt stå här. Det kommer också stå i deras app. Och vi ska ha en grej tillsammans med Figen också. De ska köra någon inga konstigheter grej på scen. Och där vi kommer att medverka i någon form. Det blir en sen kväll där. Så vi kör det eventet fram till 9:30 på kvällen. Och sen efter det, direkt efter det, ska vi köra hem till Skåne. Så att det blir en uppesittarkväll i bilen. Skicka så här förslag på musik man inte kan somna till. Ja, yeah, yeah, vi får lyssna på sån så här death metal hela vägen hem. Liksom. Typ så här liksom. Då kanske vi inte somnar. Jag såg först en gammal familjefilm häromdagen. När vi var på någon resa till Danmark. Alltså en familjefilm med din familj då? Alltså. Ja, med min egen familj liksom. Man hörde så här musiken vi hade valt till bilresan. Man hörde att det var jag och Macke typ som hade valt dem. För det var ju typ, vad var det? Bonnie Tyler tror jag. Fast Smurfits-versionen. Bara uppspeedat jättemycket. Så man vet liksom att det var det vi lyssnade på hela vägen till Danmark. Tycker liksom synd om ens föräldrar på den här resan. Dina föräldrar hatar er alltså. Ja. Varför skaffar vi barn? Fuck alltså. Turnén i alla fall. Vi kommer vara iväg från den 5 augusti till den 3 september.
Och alla datumen kan ni se här. Har ni inte redan köpt biljett så gå in och gör det på montefiantonbiljetter.se. Finns länk i beskrivningen här. Alltså. Vissa börjar bli slutsålda så att ni får skynda på varandra. Alltså. Vi kommer att vlogga från turnén i någon form. Jag har en liten plan som... Den känns lika dum som den känns som att det kan bli jättelyckat. Vi får se hur det går. Ja, jag är lite tveksam till planen, men vi kan se hur det funkar helt enkelt. Om inte annat så kommer vi i alla fall lägga ut mycket så här på Instagram och grejer medan vi är borta. Jag tänker att vi skapar en sån gemensam där vi dumpar alla stories liksom. Jag vet inte om alla tre redan har tillgång till Montefianton-kontot, men att man har en gemensam där liksom. Jag har en tillgång, jag har blivit blockad av Montefianton-kontot tillgången. Snackar för mycket skit så att jag kan gå inte. Ni kommer vilja blocka oss sen alltså, så mycket skit vi lägger ut från turnéer alltså. Bara, inte dem igen, fuck alltså. Ja. Det kan ni se fram emot. Vi fyller er feed med skit liksom. Sen har vi ju den viktigaste punkten enligt alla. Vad är det, Felix? Jo, det är Felix recenserar. Vi kommer fortsätta släppa dem en i månaden som det har varit nu. Väldigt chockerande, men det är så det kommer vara. Och vi har en kortfilmsrecension som släpps på fredagen den 29 nu i juli. Då. Så det blir en liten bonusrecension. Det blir två denna månaden. Den filmen är jävligt rolig. Så att jag ser fram emot att se hur resultatet blir av recensionen. Och sen så släpps ju ett första intrycket efter varje recension också, som vanligt. Vi brukar göra sådana här typ önske första intrycket. Men de är pausade till efter turnén. För då kan vi ta upp dem igen liksom. För ni som er som inte har koll så är det att vi låter folk på vår Patreon-sida rösta fram en film varje månad som vi kollar på. Film eller typ serie som jobbigt och så här. Men det hinner vi inte göra nu när vi håller på med turnérecensioner eller är på turné. Så att i september kommer det tillbaka. Vi har ju ett första intrycket till den här kortfilmen som kommer veckan efter kortfilmen. Och det filmade vi ju, var det 2020 var det nu? För det var då vi tänkte släppa den här från början. Men den blir framskjuten vid flera tillfällen. Ja, det kommer kännas lite speciellt i den. För vi snackar lite grann om, det är inte relaterat till den kortfilmen egentligen, men till andra filmer vi såg samtidigt. Att, det här är lite så här up and coming YouTubers som har gjort de här filmerna. Men de är ju ganska mycket större än de var vid det tillfället. Precis, och de har också typ så här pivot hela sin kanal till någonting annat nu. Ja, både det är hon och, ska inte spoila vem det är, men han andra som är med i många av kortfilmerna. Han har ju växt explosionsartat. Så det är lite kul att du säger att ja, han är lite så här halvt okänd YouTuber. Men det är kul att han börjar få lite tittare. Och nu är han liksom större än oss. Så ja, det kommer märkas att den är lite, att den är inspelad för länge sedan. Men den är rolig ändå. Och sen har vi en sista bokvlogg också som kommer att släppas. Jag har ju gjort de här bokvloggarna i över 2 år. Det är, alltså, tydligen var det så att den sista släppte nu, där jag annonserade att boken var ute. Den kom på dagen 2 år efter den första bokvloggen. Och det hade jag missat helt och hållet. Men det var lite... Ja, det är ändå väldigt sjukt att det bara råkar bli så. Liksom. Så jag kommer att göra en sista nu om den här boken. Kolla på lite hur reaktionerna har blivit. Alla 1 av 5 recensioner har fått liksom på den. Det kommer bara vara så här 15 minuter man bara gråter. Alla hatar den. Jag börjar läsa boken men jag går upp så här 2 meningar in. Jävla piss alltså. Hur kan du skriva något så skit alltså? Jag tänkte faktiskt ta med den under turnén och läsa den då. Det var så bra reklam liksom, i varje vlogg. Bara, hur går det Felix? Åh, min bok. Köp den. Ja, den blev bara sämre och sämre. klipp snabbt. Nej, men det skulle spännande att läsa. Men ja, den vloggen, den kommer ut ganska snart. Vi har ingen så här spikad dag för den. Men rätt så omgående faktiskt. Och jag kommer även snacka lite grann om nästa bok. För min tanke är lite grann att jag gör ett långt uppehåll nu fram till nästa bok börjar bli färdig. Och sen kör vi en ny säsong då. Så det blir ju inte riktigt sista bokvloggen. Nej, det är sista för den här, om den här boken. För den här säsongen liksom. Det är lite som när vi sa att det var den absolut sista unboxingen då för, vad var det, 2-3 år sedan eller någonting. Sen gjorde vi 3 till. Men nu har vi gjort den absolut sista på riktigt. Ja. Det blir inga fler. Den är ju 8 minuter lång. Nu får ni vara nöjda. Precis. Jag tänker lite så här. Får vi något kul så lägger vi upp något inlägg om det på Instagram eller någonting. Lägg upp en story på Instagram. Ja, jag har börjat göra det också så här. Får man något kul som den där som man trodde var en bomb typ. Det blir ett Twitter-inlägg. Det blir inte en hel video. För det tar kanske 30 sekunder att göra det istället för 30 timmar som vissa av de här videorna tagit. Slutligen så har vi då Midnight's Let's Play där vi har 2 avsnitt på gång av Age of Empires 2 som vi spelade in för länge sedan. Nu är det nog nästan 1 år sedan exakt tror jag. De är nästan klara.
redan nu. Men nu ska vi på turné, va? Så att det hinner inte klippa färdigt dem innan turnén. Men de kommer ut i september någon gång. Mer exakt får ni veta när det är dags, va? Jag lägger ut någon liten teaser, tror jag, inför. Och redan nu har vi planerat att vi ska spela in en till när jag gjort en ny bana. Det kommer mer info om det i själva Let's Playen när den väl kommer. Den kommer ju då släppas om 3-4 år, så att det kan ni liksom se fram emot då. Den kommer vi filma nu i höst och sen så kommer den ut nästa höst antagligen. Om vi följer mallen vi lagt sen tidigare liksom. Varje gång vi har spelat in de där Age of Empires-frågorna, man har ju glömt helt och hållet vad som hände. Alltså, man kan ha begått hur många krigsbrott som helst där och inte ha ett minne av det. Så att det ska bli spännande att se även för mig vad som hände i den. Det var nog den sista punkten för idag faktiskt. Så att det finns ändå en hel del att se fram emot. Se till att köpa biljett till turnén. Kom och kolla på, är det fyra nya recensioner, eller det är fem nya recensioner typ. Det, alltså, det är sammankopplat så att det blir som en långfilm liksom. Nu börjar man känna att det blir lite varmare alltså. Vi spelar in detta på det som antagligen lär bli årets varmaste dag. Det är jättebra timing, men vi tog det tidigt på dagen i alla fall så att det inte skulle vara så hemskt varmt. Och jag var ute och gick en runda bara innan och det var typ överjävligt att vara ute för den korta sekunden jag var ute. Vi skulle filma det igår när det var lite svalare, men det sket i sig. Det sket i sig av olika anledningar, ja. Men det är bättre med min pung nu så att alla vet. Ingen kontext i detta, utan bara... Jag tänker att det är någon kontext i det. Ja. Du måste lära dig att inte kuka ur så mycket, Felix. Det är som precis, är. Det är fan dåligt alltså. Det är doktorn som är liksom. Ja, ja, precis. Fan Felix, alltid problem med din pung. Du kommer in hit varje vecka. På den high noten slutar vi. På den high noten. Jag hoppas ni kommer på turnén. Spana in montefiantonbiljetter.se. Så ses vi där. Hej då! Hej då! Det är så att man rimmar kanal och kvartal. Det här är det bästa på boken.